For the people of Kiruna, it is very special because it affects the very core, the town center, where their everyday life is taking place. Located 145 kilometers inside the Arctic Circle, the northernmost city in Sweden, Kiruna, is in the process of moving its city center in a gigantic urban relocation. Att man väljer att bo här, det är ju naturen, jag vet inte. Det är som man kan göra ute i skog och mark. Mentaliteten här är väldigt speciell. Den varma känslan som finns här trots att det är kallt. Although the climate is harsh, Kiruna has always been a place where people want to stay, close to the Arctic nature. Another reason to stay is LKAB, the state-owned mining company, which is by far the largest employer in the region, and is the reason why Kiruna was put on the map in the first place. Vi har världens största underjordsgruva för järnmalm. Det som är speciellt med den här gruvan det är ju att malmen är så ren och är väldigt, väldigt hög kvalitet. Over the years, the town and the mine have built a symbiotic relationship. With the expansion of the mine on Kiruna's western border, iron ore is being removed beneath the city's foundations, undermining the ground it sits on. In 2004, LKAB announced the need for relocating the city in order to keep the mining activities going. Without the move, much of the city would collapse into the earth. The plan is to relocate the town from here to here. Over the next 20 years, 6,000 people will move into new homes, built around a new town center. The move will take place in phases, and the first one has already begun. Volvo CE machines are busy doing the plant work preparing for apartments and stores. Ja, tanken med nya stadskärnan vilar mycket på vad Kirunaborna har velat ha. Man bor inte på ett ställe och handlar på ett ställe och jobbar på ett tredje, utan nu är det blandat i stadskärnan. By bringing the town together, that will also give us a chance to give more protected streetscapes and more protected public space from wind and snow. Some cultural buildings will be moved in their entirety to the new location. Det är oerhört viktigt för att få med en del av Kirunas identitet. Att inte allt blir byggt under en väldigt kort tid, utan vi får med det som påminner om det gamla och Kirunas historia. Most of the town's other 1,100 buildings will be demolished and replaced on the new site. But buildings are just one part. You also need the local community on board. Det viktigaste för oss i botten är att skapa en stad som Kirunabor verkligen tar till sig och som man väljer att flytta till, inte att man måste flytta till det. Hopefully the new city will be a chance for Kiruna to reinvent itself, a city adapted to the spirit of time and attracts young people to stay. Jag tror att när mina döttrar växer upp, min bild av deras framtid kommer nog präglas av det som finns i Kiruna. Den äldsta dottern läser till civilingenjör med gruvinriktning. Jag tror att vi kommer att få nya möjligheter, alla som bor och verkar här. Ur någonting gammalt så föds någonting nytt.